Matthias, Matthias, komm her. Kenneth!
Kondor! Come on.
Ei, Brett, Brett, Arle, Arle, Arle. Arle, Arle! Mattias, kom bort, Mattias! Jobben, jobben, jobben! Bebe, bebe, vad tror jag? Vinnar, håll sig! Kom an, den är din bak!
Spelling goal,
Closer. Thank you.
behöver de fjärde. Nu finns det en möte som är en gång. Gå bred, Mattias. Mattias. Bred. Bra boll, Danny. Not in the same line, Preben and Björn. Il motello, Dio!
in with the boots. Ro!
he took a chance after poor comfort. Thank you.
Bra, bra, bra. Hej, Anselton, Anselton! Thank you.
Dumont. Thank you.
komma. Vi står där snart. En mot ett, en mot ett. Det är vi nattnä. Ni sticker den. Vad är det här? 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 Vad är det här?
Vi begynte på kvelden, gutt nummer 3, Hans Christian Krok, og inn nummer 2, Bjørn Vidar Sjur. Somebody.
Thank you.
Simon.
Second post, Simone, Simone. Thank you.
Campione! Hang on this.
Kom! Hey, gutta! Come on, come on! Hey! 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 Hey!
again. Again. Second ball, two ball. Come on.
skal stoppe. Nå har vi tatt 55, og så det 52, og så blir det rett til. Så kommer det då att vi har det här med en säger till.